Naturområdet Välen ligger i mitt närområde. Jag går dit lätt på 20 minuter om jag springer. I den här filmen tittar jag till naturområdena på båda sidor av Välenviken. Ifrån Askimsbadet, in till där stora ån mynnar ut och ut till Kviberget. Välen har inte blivit naturreservat ännu, men kan bli det 2014. Men det finns ett litet pluttreservat i området. Hultåsen på 10 hektar. Det var där vi befann oss nu. Naturreservat Hultåsen blev bildat 1994. Här har man sparat några björkar och tallar. Och ifrån den här informationstavlan leder en stig upp på en bergplatå med en viss utsikt. Men när du kommer upp på berget får du vika in på mindre stig till vänster. Annars så hamnar du ute bland alla fritidshusen. Nu är ju inte utsikten så där mycket att hänga i julgranen. Lite för igenväxt. Vi tog oss efter detta bort till berget väster om Askims camping. Eller ja, Lisebergs camping heter den ju numera. Här letade vi oss ner för berget. Det var lite besvärligt. Men om man tar sikte ungefär 20 meter till vänster om där grusvägen går ut till Marholmen så är det ganska lätt. Det var ute på Marholmen vi befann oss när denna film startade. Välen är ett mycket viktigt fågelområde. Tur därför att jag fick med detta praktexemplar av fågel på filmen. Längst in i Välenviken står det nya fågeltornet nästan klart här nu i november. Det gamla brändes ju ner. Här har inte mindre än 215 olika fågelarter rapporterats. Sedan 1992 betar här håriga skotska kor, så kallade Highland Cattle. Och så var det då det här med att gräset är alltid grönare på andra sidan. Och som sagt var, det här kan mycket väl bli naturreservat Välen 2014. Man räknar med att byggnadsnämnden ska ta sitt beslut i mars-april. Men sedan är det kommunfullmäktige som tar det slutgiltiga beslutet. Och här har vi en karta över området med inritade stigar, bland annat upp till Torstensås. Och så här gick vi ifrån fågeltornet förbi kossernas lada och upp på Torstensås och Stenröset. Sedan fortsatte jag vidare mot Kviberget, men då hade 2014 sprungit iväg till december.
var det? 1000 år för Kristus. Jag brände dem lika. Här kunde ju jag, om jag ville, lagt in en karta som visar hur jag gick själv upp till Kviberget. Men det vill jag inte. Istället får ni hålla till godo med att den här filmen inom en snar framtid är slut.